Hur skulle du jämföra Kult med dina tidigare verk? Man skulle kunna säga att Kult sammanfattar väldigt mycket av det jag har gjort tidigare. Där finns liksom rock- och popmusik som såklart har likheter med Dark. Men jag har ju även skrivit symfoniska verk och den symfoniska musiken här påminner ju om det. Så man kan säga att det här är det största verket jag någonsin har skrivit. Och det är på sätt och vis, ja, det förenar allt jag har gjort innan i ett enda verk. Fast det är bara ny originalmusik för att lägga till dem. De medverkande är väldigt spännande. De kommer från olika generationer och olika håll. Hur tänkte ni när ni valde ut dem? Jag tänkte helt enkelt så att jag försökte se de här karaktärerna framför mig. Och försökte komma på vilka personer som jag känner till i Sverige idag skulle vara de här personerna. Och sen så har jag gått på det helt enkelt. Och utifrån det har jag ju format min önskelista då, som jag då har. Sen då och diskuterat tillsammans med Sveriges Radio-folket. Och jag kan känna att jag har på i princip alla punkter fått precis de jag ville ha. Det var ingen du drömde om som du inte fick? Nej. Jag tycker liksom, och i de fall så har det liksom blivit andra drömmar som har gått i uppfyllelse. Jag känner mig extremt tacksam med vilken att folk har tackat ja utan några omsvep och samtidigt har varit väldigt entusiastiska över att vara med i det här. Och det vågade jag inte hoppas på. Du sa att det skulle vara kul att se den här på en scen också. Mm. När rockoperan. Mm. Tror du att det kommer bli så? Ja, jag hoppas det såklart. Jag menar, det är ju det verket är skrivet på ett sätt så att det mycket väl skulle kunna sättas upp på en scen. Jag hoppas att det här verket lever vidare i många olika former efter det här. Scenen är ju ett sätt. Det, i och med att det är ett rent genom att det är musik rakt genom hela, så skulle det ju också gå att framföra det som en koncertant version. Och det är väl kanske någonting som man kanske får hoppas på i första hand, i och med att det är betydligt enklare att göra en sån version än ett fullskaligt sceniskt verk.